Eftersom vi stod vid Stallmästargården bredvid Haga så fick vi fin besök av Hagaprinsessorna. Birgitta, Desiree och Margareta. Här kommer pappa Brasiliak och hälsar publiken och det kungliga hjärtligt välkommen. Det här var mitt första år som jag uppträdde med hästar, så det kanske ser lite avigt ut med piskorna. Det var hästar som vi köpte från Circus Orlando. Det var trakener.